De tillhör vår tids kanske allra största globala rörelse. De vill rädda världen. Vilka är människorna bakom klimataktivismen? Vad får de ut av att ställa till det för andra? Klimathotet är inte över för att de sätter mig i fängelse. We're in a renaissance for alternative health. It feels like your body's kind of liquid. Jag vill förstå människor som har våld som hobby. Det är helt normala människor, bara att jag har en skev hobby. Men det här är inte lagligt. Vi kommer inte sluta oavsett. En dokumentärserie i tre delar. Niklas och verkligheten. Premiär 2 maj på TV4 Play och TV4.